Junkrat. Oh my god, Junkrat Prong. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god. Hey, ah! Holy sh! Wait, wait, what's that? Nay! Oh, yes, äntligen! Zarya! Zarya! Ah, the lag, yeah. Jag tror Emil kommer att förlora den här. Oh, nej. Nej. Jag har gjort en fackla. Där. Så vi kan. Så vi ser någonting. Och där var du. Ja, du tänkte som jag. Calvin. Åh, en sekund till alltså. Har du narkopil? Oh shit. Nej, jag borde... Jag kunde shiftat! Oh, McCree. Nej, jag har fint. Oh, fy. Jag börjar ha... Vad? Fuck. Där var du. Fuck. Åh, oh, den där var i vägen. Grunda hunden mot Excelsior som Reinhardt. Reinhardt kör vi. Vi har kört mig, McCree, Zarya och Junkrat. Har du vunnit alla? Jag förlorade Zarya. Nice. Fuck! Det är insett jag är ganska trött. Nej! Åh, nej! Jo! Jag vill inte också skaffa en till terror. Get back here. Kom tillbaka! Jag vill inte. Vänta, det blir ingen, eller hur? Åh, vad fan. Nej, vi har tillräckligt för en ny sadel, tror jag. Nej, vänta, vi behöver lite kajsa. Eller ska vi göra... Jävla nu, kunde de inte göra så man kan... Ja, då blir du röd. Ja, jag blir också. Klockan är snart dag. Vi behöver skaffa kött också. Klockan är snart dag. Ja, men det är en raptor. Så tar vi oss. Nej! Headshot! Alltså, wow. Varför startar man så segt? Han bara... Och sen så... Ja. Jag klickade typ bokstavligen en sekund innan du kom. Oh shit. Yay! Oh, hund missad.
Nej! Okej. Okay. Kör 10 runder så, det gör ingenting. Se vad du gjorde för snabbt. Wow. Jag fick den då. Jag vann en runda på tre. Fan! Ser du min aim? Hur dålig den är? Back up, and when they bang us in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl a 44 when she crept in the back door.